Vilket är det bästa alternativet till den här multiplikationen? 27 multiplicerat med 83,50. Och här så tänker jag mig en överslagsräkning. Så om jag höjer det här talet lite och sänker det här lite så borde produkten bli ungefär. Så istället för 27 så tänker jag 30. Och istället för 83,50 så tänker jag 80. Sådär. Och så 3 gånger 8, det är 24. Och så har jag 2 nollor. Sådär. Så 30 gånger 80 är 2400. Då borde 27 gånger 83 bli ungefär. Det kommer ju inte att bli exakt, men ungefär samma sak. Alltså ungefär 2400 kilogram. Så det är det här som jag kommer att ge som mitt svar. Så svar. Bästa. Alternativet. Är 2400 kilogram.